Pressrecensionerna är fina. Du njuter förstås framgångens sötma nu. Ja, det känns mycket skönt. Blev det en överraskande stor framgång? För dig? Ja, det måste jag säga. Det var helt överväldigande. Jag hade inte alls räknat med det. Varför då? Nej, jag tyckte inte det gick särskilt bra själv. Vad var det som inte var bra? Ja, man var hämmad av akustiken och så vidare. Det hämmer både röstligt och uttrycksmässigt. Seine Leiermann.